Jo, sen Mark. Jag har ju finska möbler. Alvar Aalto, känner du? Ja, Alvar Aalto. Det är hans fåtöljer. Gud vad skönt. Ja. Som att komma visst, hem. Ja, som att komma hem. Jag älskar men nu, honom. Ja. Jag tar ut till sång igen. Är upp det? Väldigt bra, nu håller vi. Ska vi dubba det? Jo, det är jag. Vad man nu... Jag har jättemycket. Jag tycker jag ringflummar alls för mycket. I don't think it's my cup of tea. Nej, jag tror inte det. Bilar och åka flyg och sånt. Och dels på Mallorca. Ungefär samtidigt. Ja. Att jag är lugn därför. Sån där. Har du fortfarande? Acceptera detta. Men det, och det där tycker jag... Jag uppträder inte som en sån. Och det där tycker jag... Vi får förbi posten och mjölkfallen. Ja. Det är jättefint. Jag gör det. Jag säger. Med tanke på hur du spelade sist när vi träffades. Ja. Den kan lossna annars. Tusan. Tusan bövlar. Helsingfyr. Vad ett härligt ord. Nej då, jag kan svära till ordentligt. Jag måste vara en bra lärare, eller? En utmärkt lärare. Härligt. Åh, vad roligt. Lite fint sådär. Just det. Återfödas. Tack så mycket.